1969. SALT-förhandlingarna förbereds i Helsingfors. Tyskland revolverar. Biafra-kriget närmar sig sitt slut. Den andra månfärden inleds och högskoledebatten når sin kulmen. På Fredriksberg i Helsingfors sitter rundradion och ser snett mot vattentornet i Nykarleby. För i Nykarleby gjorde man det som ingen i Finland hade gjort tidigare. På vattentornets tak skulle man resa en jättelik antenn, en centralantenn, varifrån man skulle få se hela staden med radio- och tv-signaler. Främst ville man förbättra sebarheten av Sveriges TV1 och Sveriges TV2. Men i och med detta öppnades en helt ny möjlighet. En möjlighet med helt oanade följder. Man kunde sända egna tv-program i kabelnätet. Bland annat var det Ragnar Westerlund som kom fram med idén att hur skulle det vara om vi skulle bygga en stor antenn i vårt höga vattentorn, så får vi in skarpare signaler, och på det viset om vi bygger ut ett kabelnät i staden så får vi bilda till alla familjer i staden. Från rundradions håll tycktes man ta detta mycket allvarligt. Man såg en konkurrent i lokal-tvn och fruktade en privat reklam-tv. Press och tv följde med händelserna i Nykarleby. Redaktör Karl Sagren gjorde ett nyhetsinslag till tv-programmet Från dag till dag. Det inslaget visades aldrig. Inslaget stoppades av rundradions direktion. Vi är inte intresserade av att uppmärksamma en rent kommersiell sak, sa den nyss avlidne programdirektören Kristoffer Schilt i ett uttalande för Radiobladet. Något slag av reklamsändningar hade vi inte då någon tanke på, utan det var nog närmast där självgjorda underhållningsprogram och det här eventuellt. Och så det här var det förslag om att man kunde använda det för brandverket kunde använda det för att ge ut sina alarmer, och så var det också bland annat ett förslag om att man kunde ha en lokal undervisning, vill säga lärarna kunde tala direkt i tv och eleverna kunde följa med undervisningen hemma. Det var ett allmänt möte i december 69 som vi hade där uppe i vattentornet, och där beslöts det då att det ska bildas ett centralantennandeslag, och genast tillsatte en preliminär styrelse som bestod av Carl Kronqvist som ordförande, sen Öving Övergård, Ulrik Nyman, Ragna Westerlund och undertecknade som styrelsemedlemmar. Och då beslöt vi att vi skulle vända oss till någon firma som kunde vara oss hjälpliga för att få det här igång. Och vi fick kontakt då med ingenjör Vitanen på Siemens, som då åtog sig att ställa sig i spetsen för att åta sig det tekniska ansvaret och utbyggnaden av själva kabelnätet i staden, så att det skulle motsvara de fordringar som rundradion ställer på kabelnät. 5 december 1969 grundades Nykarleby centralantenna om dess lag. Andeslaget var det första i landet och ett av det första i Norden.
Man ansökte om ekonomiskt stöd ifrån trafikministeriet. Men det konstaterade att det icke inverkar på se- och hörbarheten runt Nystad. Som ådagalägger den likgiltighet som visades då ministeriet inte ens visste var Nykarleby låg. Men centralantennen restes på toppen av vattentornet och alla kostnaderna fick andelslagsmedlemmarna, det vill säga Nykarlebyborna, själva stå för. Den finska veckotidningen Apu gjorde ett flersidigt reportage om projektet i Nykarleby, där man bland annat förundrade sig över den idylliska småstaden med gatunamnen enbart på svenska och hela 4 tv-kanaler. Ingen annan ort i Finland hade så stort tv-utbud. Efter starten i Nykarleby var det många som började bygga liknande antennbolag, speciellt längs den österbottniska kusten, där man kunde ta emot så kallade spillover-signaler från Sveriges TV. Den första lokal-tv-sändningen gick av stapeln den 17 december 1972. Utsändningen skedde från vattentornets kafeteria. Den innehöll bland annat bandade inslag från Luciafesten på ungdomsgården, nyårstal av dåvarande stadsdirektören Börje Nygård samt en andakt. Vi hade ju då kommit så långt att vi hade fått igång lite programmakeri. Vi hade då lånade grejer från Jakobstaden. Det var Kim och Knivila som hade det här videoanläggning, och vi fick låna hans grejer som vi då gjorde ett sammantaget program av bland annat det var det här Lucia-firandet. Men det intressanta var då när vi sände det där, vi hade utannonserat det hit in i tidningspressen, och när vi stod där uppe i vattentornet så inte en enda människa var på gatan, alla var nog hemma och tittade på Nykarleby TV det här. Så det var mycket spontant mottagande där. Jag var här för rundradion här och intervjuade allmänheten på gatorna för att få ta reda på hur vårt program mottages. Och det här, och vi fick det intrycket att de var mer intresserade av att få negativa röster i sina utlåtanden än positiva. Men i stora drag så var det av åtminstone den åsikten att de flesta var mycket positiva till mottagningen. I och med detta hade man fått sin egen tv-station i Nykarleby. Sändningen var troligen en av de första lokal-tv-sändningarna i landet. De första åren sände man mera sporadiskt. Det var närmast större evenemang och händelser som televiserades. Kommunsammanslagningen 1975 dokumenterades och en film i 2 delar sammanställdes av Anders Nordström. Tekniken då var stor och klumpig, och färgbilder kunde man inte ens drömma om. Som ordförande för stadsfullmäktige i Nykarleby för 1974 åligger det mig att öppna det här sammanträdet, och tills ordförande för 1975 har valts. Och vi förklarar sammanträdet som härmed vidtag. Ja, bästa Nykarlebybor, välkomna igen till en tv-sändning utöver vårt lokalnät. Det här är ju den andra som vi söker nu under den här säsongen, ska vi säga, om vi räknar hösten och våren som ett skolår. Vi talade senaste gången då vi träffades om en enkät som vi skulle sända ut till... Från och med 1982 har det hållits regelbundna sändningar med undantag av sommaruppehåll. 1982 gjordes en förfrågan. Man sände ut ett frågeformulär till samtliga medlemmar om man skulle fortsätta med satsningen på lokal-tv. Endast 3 var av annan åsikt. Man fortsatte. I det skede fattades det beslut om att Nykarleby centralantenn andelslag skulle inköpa lämplig tv-utrustning. Ja, bästa tittare, Lucia med tärn och behöver säkert som sådana inte någon närmare presentation.
Men vi ska kanske i alla fall berätta för säkerhets skull vad ni heter till vardags också. Lucia, hon heter Tove Erikslund och tärnorna heter Anette Fors och Lena Birk. Ni har säkert lärt er den här sången ganska bra under den här Lucia-säsongen. Har ni någon uppfattning om hur många framträdanden ni har gjort som Lucia och tärnor? Åtskilliga. Ja, det är nog det. Med 15-20. Ja, ungefär enligt programmet. Men ja. Sen är det ju allt extra. Allt extra, ja. Kan ni ta och berätta för oss lite vad ni har varit med om under den här säsongen? Det är säkert en hel del. På hösten 1983 flyttades TV-studion från Vattentornet till Karleborg, en av stadens närliggande fastigheter, där man fick ett litet utrymme för kontrollrummet samt använde brandverkets samlingsutrymme som studio. I de utrymmena verkade man fram till sommaren 1990 när elverket flyttade ut från Karleborg och Nykarleby TV fick större utrymmen som på egen bekostnad renoverades och byggdes om för att lämpa sig för sitt ändamål. Idag har ny TV-sändning varannan torsdag. God kväll allihopa och välkomna till kvällens ny TV-sändning. Innan vi går över till Aktuellt så ska vi ta och gratulera Torhild på namnsdagen. Så grattis, grattis. Och Lionsklubben meddelar att de säljer älgsoppa nu på lördag från klockan 11 på torget. Och nu över till Bosse i Aktuellt studion. Sändningarna består oftast av aktualitetsblock samt av två andra program. Dokumentärer, underhållnings- och informationsprogram samt lokalpolitik hör till de vanligaste inslagen. Ibland också dramatiserade program, allt då med Nykarleby anknytning. Aktualitetsprogrammet innehåller korta inslag om aktuella händelser inom kommunen under de två senaste veckorna. En egen text-tv-slinga sänds också före och efter sändningarna. Arbetet inom Ny-TV sker i huvudsak på ideell basis. För tillfället finns det dock en anställd på TVn, förutom den som har hand om själva nätet och dess installationer. I Munsala har man också en egen lokal-TV, bygde-TV, med vilken man har inlett ett samarbete och sänder varandras sändningar i repris över de olika nätena. Nu, 20 år efter starten i Nykarleby, finns det ett 30-tal olika lokal-tv-stationer runt omkring i Finland. Och någon konkurrent i rundradion blev väl lokal-tvn inte, snarare ett komplement. Två lokal-tv-stationer, 10 radiokanaler samt 11 tv-kanaler går ut över Nykarleby-nätet idag. En stor del av tv-kanalerna tas emot från satelliter från i stort sett världens alla hörn. Så idag om någonsin är det väl viktigt med lokal-tv som gör program om och för vår egen hembygd.